spiller først. Det mer kaos enn kaos i første politikken? Ja, vi der ber i motor, og de tunge tørstene skal takast. Ta vel til ofta høyre at herrar i åraskiftet. Du kan godt si at åraskiftet kanskje ut i fjellmidlen herrar enn det som ganger fyrir seg at han blir vetsja. Det er trobeltøk som skal takast, og det er det vi opplever det. På en tidsk det, har det omgående vært større rolag i første politikk enn på en løtene. Så man kan se til feisle av rolag i politikk. Som rolägare eller som kaos kommer av att du har mål som du är osamdro. Men det som vi upplever löten, det är ju bara osamdro om allt. Så det är inte mål. Jag ser ABC-flockarna som nu har 5 omförande och 25 år väntar förska politik. Alltid har släppt öllum malen och öllum samfladslinjen öllum. Och jag hade till en äcklig vandamöjlighet gång som är löt. Alltså enig för samgångar som vi skipa hever en kaos. Och hända samgångar som också nu sitter i hever eisen en kaos som är samgångskärle om att flytta följa långt framåt. Och för den donar i anstöv är det självande alltid områdande att säga att det som samgångar fäst vid till kaos. Men hvis man hikker i en sövlig perspektiv, hvis man nu bara spålar tøyna lysenrattor, eisen är att mokra tøy, så vill man söka till att man hever trobeleikar i en samgång är inte ovanligt i första politik. Så till att en samgång är och hever ting upp i vänta som man inte har fått sämja om halvt i pura naturligt. Och till att flockar eisne flokkar som i samgång ojannra mål, men det er ikke helt ovanligt. Og vi har et øyla løvligt åraskifte bare nu, og det kan man så halde om hva man vil, men beilig så skulle det for kaos, det vil jeg si er mer et anstøvelig oppfunnet hotek enn en verilig hotek.